Hej allihopa, Frida Boysen heter jag och jag tycker att ni ska in och lyssna på Urbanistica podcast. Där kommer vi att prata om någonting som faktiskt är väldigt viktigt. Nämligen hur vi nu kommer att mötas när covid-19 har slagit till mot samhället. Det här är ju förstås en enormt utsatt situation och det är viktigt att vi fortsätter att mötas. Jag jobbar med möten och event jämt. Jag talar, jag modererar och såklart så har eventbranschen slagits väldigt, väldigt hårt av coronavirusets framfart. Min paroll till dig och till alla som jobbar med event är ställ inte in, ställ om. Det här nya läget i världen kommer förstås att omdefiniera mötet för alltid. Har du inte redan erfarenheter av hur man använder digitala verktyg för att mötas? Men nu är det verkligen dags att upptäcka hur man gör, vilka är de bästa tipsen, hur funkar det? Jag har samlat på mig en hel del sådana smarta tips. Och Mustafa Sharif som leder Urbanisticas podcast, ja, han är ju expert på smarta städer. Och det här är faktiskt en del av att vara en smart stad, att se till att vi alla vet hur vi gör för att mötas även i den här nya situationen. Så missa inte vårt snack om det här. Det kommer att bli både tårar och skratt kan jag säga. Det handlar om det.